man gör ritningarna för projektet. Och vi kommer att börja med situationsplanen, för den är alltid först, den första ritningen vi ser. Sen kommer vi göra planritningar, sektion och sist fasaderelationer. Vi kommer göra en extra planritning för tillbyggnadsfasen också, slutligen. Så, för att börja göra vår första ritning så kan vi skapa en här nere, new sheet. Och här finns det den som heter A101. Den tänkte jag att jag tar faktiskt bort den, för den bara kommer att förvirra mig. Så vi väljer new sheet och så väljer vi A3B90. Ta inte den som heter A3FB90, för det betyder A3 förlängd. Det är såna. Då måste vi ha såna papper. Här kan vi lägga in den första övningen som är mark här. I den här situationsplanen så är det inte önskvärt att ha massa bilder. Så jag tänkte faktiskt att jag gömmer dem, hiding view, på bilderna. Och hyllkurvor kan väl vara okej att ha, det är väl inga konstigheter. Men jag tänkte också beskära vyn lite grann här. Vi gör det genom att välja show cross region. Och så kan vi anpassa den här. Och notera nu att jag gör det direkt in i ritningen det här. Så. När jag har gjort det så väljer jag Hide Crop Region och då ser det ju ganska bra ut här. Vi ser att jag har både min property line och min property line tillåter mig att sätta ut de måtten som jag behöver här. Ja, nu ska vi svara på den frågan. Det är bra att ha. Det viktigaste är att man kan orientera sig, med alltså man vet vad som är norr. Om det går bra att rita ut här en norrpil för just detta, så ska vi ta och göra en snygg norrpil. Och jag tänkte också lägga till en liten text för den här. Jag behöver ha den här texten lite större, så vi kallar den för text stor, den här som jag gör nu. Det är så text size 3 där, så jag tar 10 istället. Jag vill bara lägga till ett N sådär. Nu ser vi ju tydligt att det här är norr i den här riktningen. Då tänder vi nu och tittar på det här lampläget. Då ser vi att bilderna, ja, nu får jag så här också. Här, då ser vi bilderna då att texten pekar uppåt och vi ser också norrpilen där från Google där. Då ser vi att det är rätt, va? Så. I den första ritningen så kan vi också passa på att ställa in så att det står bygglovshandlingar, va? Och projektnamn, vad ska vi kalla den för? Ja, det här skulle vi kunna kalla den för, nu har den ingen riktig väg, så jag väljer att kalla den för marknadsväg. Så. Så. Och sen så är det fastighetsbeteckning. Kopparås. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Det är någon som, är det som kommer ihåg vad den heter? Ingen. Då är det säkert så. Projekttyp, nybyggnad. Och ritningen här, det är situationsplan. Så. Den första ritningen börjar på 101 där. Så. Jag ska också ställa om skalan, för den ska vara angiven i skala 1-400. Så vi väljer här skalan, bläddrar ner till vi börjar upp till custom och skriver 400. Så. Så. Nu så. Tittar vi på den här igen så ser vi att den är i det transparenta läget, det vill säga visual style wireframe. Så vi går till hidden line här. Jag tänkte faktiskt att jag skulle släcka mina tak också. Den här ritningen, den vill jag inte se massa detaljer in i huset på. Så
Vi kan ta och maskera den här. Vi väljer den här som heter Masking Region. Och jag kan se till att rita av huset med den här Masking Region. Den här Masking Region, den kommer göra att ingenting inne i själva byggnaden syns. Sådär. Och sådär. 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 Jag använder tab-tangenten om jag har svårt att hitta hörna. Så är det vi finish. Så. Nu ser det bättre ut. Vi behöver inte vara mer detaljer och dörrar och så vidare. Ja, de kan vi släcka också. Vi högerklickar bara och väljer Hide in view by category. Försvinner de där. Det ska vara en linje. Ja, jag vet inte. Ja, precis. Vi kan ju också rita, till exempel om vi vill ha en väg här. Så kan vi ju rita ut den också. Och här kanske vi skriver någonting. Jag har ritat en garage här nu, men till exempel om vi bara gör så här. Som exempel. Absolut. Här kallar jag den för infart. Den är för stor, den här texten. Så att jag väljer kanske en annan. Den som är 3,5 blir lagom. Absolut. Så där kan vi skriva parkering. Och då skriver jag bara P här. Så. Sådär har ni, va? Det ser bra ut. Det här är min första ritning, situationsplanen. Vi kan faktiskt ta och